Just för att vi kunde inte för att jag hoppade över väggen. Men den väggen... Jag tar tillbaka och dubbelkolla det. Och jag tror att vi, den är inte under bron. Där var vi, så det måste vara uppe på bron. Och här bak. Nej. Vi kunde inte komma tillbaka. Och har den gått igen nu eller vad? Det är sätt att inte ha för öppen värld. Det verkar inte finnas något sätt för oss att... Jag tycker bara loot ändå, det är inget loot och lore. Och det är bra, jag vill ha det, jag vill se allt, men... Olyckligt att jag borde kolla, jag var så övertygad att man inte kunde ta sig upp på bron. För att det var så mycket broken där, men det fanns ju säkert... Det är ju den här bredvid frågetecknet med ringen runt strecket. Där måste man ju kunna ta sig över. Det är det enda stället. Fast... Vi var under. Har vi varit där uppe också? Var vi det? Ja. Nej, jag tror att vi var ish uppe. Inte uppe. Vi var på en platå under. Där vattenfallet var. För det var fortfarande vägar över. Det är inte hela världen. Det är så här, jag har spelet. Det är inte, jag har inte hyrt det från videobutiken liksom. Som man gjorde när man mindre. Jag gjorde Sonic 2 typ 7 gånger från videobutiken. Bara för att det var nice. Ja. Men det roliga är att Sonic 2 för mig var ett sånt där... Jag fattar inte, jag borde bara köpt det. Alltså jag betalade ju säkert lika mycket till videobutiken för att hyra det som hela spelet kostade nytt. Oh! Katten blev rädd. Holy shit! Nej, inte döda till... Nej! Fucking, vad är det med Naughty Dog och döda hästar? Holy shit, vad är det där? Allt går åt helvete i det här spelet. Nu måste vi fortsätta spela det. Om vi skulle tagit ett tag. Det här som rivstart imorgon. Didn't think I'd ever see you again. How'd you find us? I asked about a dude with a bitch scar across his face. It's funny. How many came with you? Just you two? 25. You can't stop this. Jordan! You're supposed to be out looking for the other one. What the fuck is this? You know the smuggler that we killed out in Jackson? Yeah. This girl was there. What? They're coming after us. That's why Nick was fucked up like that. We gotta get her to Isaac, and we gotta tell him exactly what's going on. Yeah, well, I just got off the radio with Isaac. And we got a new mandate. Okay, Isaac Nader. Kill all trespassers. Oh, hold up. That doesn't make any sense. Direct order, man. No, let's talk to her. Let's figure out what she knows. I don't give a fuck what she knows. You saw what she did to the others? You have no idea how many people she might be with. This might be an ambush, I don't care how many people she's with. We will find them. We will kill them. Can you just think for yourself for a quick second right now? Get the fuck out of my way. Tommy! Dina! Hey! Jag kan inte göra någonting. Ja, där! Så ordentligt ens. Det är sjukt, det är ett snyggt spel. Det är verkligen ett snyggt spel. Ja. Åh, jag ska njuta av att trycka in den här glasbiten i hans ansikte. Gross. Are you okay? Mostly. Ellie. We should go. Yep. Somebody would have heard the gunshots. Look. She's one of them. Come on.
Look at that later. Was there a TV station on that map? I don't fucking know. Du som har kartan. Come on. Fuck, Ellie. Nej, vi som har kartan. Ah, lyckligt. Åh, nej. Jaha, nu måste vi fort. Det är på. Go around. Jag bara köra. Alltså. Antingen drar man för långt eller så drar man för långt. Här, ska du bara skjuta. Jag vill inte skjuta i sådana här spel. Jag klarar inte av det. Alltså, hur är det här hard? Alltså, jag suger ju på Malin, men det är inte ens, de skjuter inte mot en typ. Bra first encounter med Tiner. Ja, jag tänker också. Eller jag kan inte tegelstena tyvärr. Det är tråkigt. Jag skulle kunna dra en stun grenade. Den här. Stun bomb. Jag vill bara fram och fräsa dig i nyllet. Fucker. Okej, han var inte stunnad länge. Okej. Kan du sluta vara extremt hög volym med skott, men typ när de pratar så är det så här att de viskar. Kom igen. Ja, så nu måste jag typ leva med hur det där gick. Läs. Starta hela checkpoint. Ja. Det här är inte illa. Jag vill ju göra det rätt. De tillåter mig inte att göra det rätt. How many guys did you see? Enough. We gotta get the hell out of here. Nu har man inte ens vad de säger. Det där var så olyckligt. Jo, men jag är fortfarande så här, det stämmer fortfarande. Så här, det var så få fiender att jag inte fick chansen att lära mig hur kunde jag göra det där utan att skjuta? Det är det jag undrar liksom. Utan att slösa resurser. Jag tror fan på riktigt att jag borde gått på den här sidan istället. Jag borde gått fram, det här borde jag gjort. Jag borde gått fram hit och gått längs den här så. Då hade jag kunnat få en bättre liksom, smälla honom. Han satt ju här. Hade hon fortfarande varit där eller han? Ja. Behöver använda två typ. Jag kan inte göra det men... Att det här kapitlet börjar närma sig sitt slut. Jag tänker på att vi började komma bort från den här semi-öppna världen. Start något. Jag blev lite irriterad där. Så hände det. Ja, det var grejt. Det hade varit en bra rivstart på morgondagens stream. Det var bara att... Här kommer komma. Ja, ska vi börja skjuta eller? Där är de. Och den är lite jobb. Nej, de ser mig bakom mig. Var den andra? Där är den andra. Har vi dodge? Vad är det?
push in! Oh god. Okej. Ja, det är fler här. Fattar inte det. Kommer Dina och trycker ut mig. Jag blir irriterad där. Kan du sluta följa efter mig? Kan du bara stay put? Eller mörda folk? Välj igen. Show. Good. Yeah. All right. You recognize any of these guys? No. Could have gone better. Could have gone worse. Att nu har slutat typ bry mig om att spela perfekt. Det verkar inte som att svårighetsgrad, vi får ju mycket loot, vi får ju mycket jag tänkte ju mentalt att det här kommer vara som att spela Grounded för att jag inte har spelat spelet förut. Och det är så. Grounded är verkligen så här, då har du typ kulor i varje, som mest liksom. Letar efter. Kan vi faktiskt använda båda. Kanske vill ha ett ganska lågt HP för att kunna spela om det verkligen skit. Gå runt och leta efter loot. Ut. Det är nu att det, när jag blir lite så sur över att det går dåligt, det är för att jag är varm och trött typ. Man sitter och spelar för länge. Därför vill jag avsluta. Loot här. Den kunde vi ha använt. Här fick vi det. Oh, fick vi hoppa. Thanks. Jag använde upp mitt melee-vapen då. Tack för den. Ja. Då var det var tape inte sagt. Du har rätt. Korrekt. Kolla. Var är vi någon? Ställe liksom. Kindergarten class Halloween party. I'm gonna dress as an infected. Jag kan ju säga så här förut, än så länge de få vi har dödat av riktiga människor, de snackar om att så här, du ska känna som att du dödar riktiga människor. Lauren har ju visat massa namn, Isaac, namn, det så, men det är inte som att det kändes som att jag dödade en kille som heter Daniel. Döda folk. Inte för att jag bryr mig, döda Joel, så fuck em. Någonting med grönt. Typ det här, när man snurrar runt den så ser det flimrigt ut. Ser det? Weird! Vi var inne här va? Ja, det var här vi hittade. Här fanns en liten... Okej. Åh, här gräs. Det är bara tre nu. Öppet här nu. Det är lite som, är det Rambo? Det är runt i högre. Och att det är den där, vet, hålla gisslan. Approachen. Tog man den vägen då? Där är den. Den jäveln jag...
Där bort, please. Vi kommer komma mot mig nu. Bogar. Brutal. Och vad var sista? Han gick in här. Don't like this. En, där är en, och det är tre som kommer ner. Det fanns det en till där inne. Okay. Där, det är inget bra. Det är jättedåligt. Någon ser mig precis. Precis eller precis inte. Där, du hör den här. Det är för att någon ser det här. Där var det. Jesus. Precis också. Nej, här. Alltså, Dina! Du är i vägen. Hela tiden. Push forward! Alltså stopp! Got you. To your right. Det är så här, jag bara försöker bli sikta långsamt och bara tills jag missar ändå. Här dödar mig. Din, om du dödar honom nu så blir jag väldigt besviken på dig. Jag siktar, du vet, så här lite åt höger, så bara, den rör sig inte, och sen, du vet, gör jag typ en millimeter mer, och då bara, du vet, jag hatar att aima på kontroller, alltså. Det är därför jag inte vill skjuta folk. Verkligen inte skjuta. Vi är tillbaka till där de kommer ner, precis. Där är han. Kanske kan jag göra det här snyggare. Det finns loot här inne. Här, om vi är bakom bänken. Här. Han var ju nog på väg ut när jag dödade honom. Den här killen till vänster. När vi är klara med den här interactionen så vill vi loota det här rummet. By the way, jag såg att det var mässe loot. Han är rakt fram. Där är en. Åh, oh, gud. Åh, oh, nej. Bort! Alltså, du är i vägen hela tiden. Jag kan inte. Just watch yourself. De vill lyckas via in mig. Over here. I'm a stand up. Tråkigt när ett spel är typ. Jag tänker typ, ah, jag vill göra det här rätt. Och så blir man bara vill dör. Mamma, de. Det är då kanske jag skulle om hela. Alltså hela interaktionen. Det är det jag inte vet. Jag bryr mig inte om att dö. Det är, alltså, det är fine att göra rätt. Okej, så vi vill inte döda den här snubben. Han kommer hinna gå ut. Jag tänker att vi vill hinna döda den här snubben som kom. Så, varför är hon i vägen? Varför kan inte jag gå här? Kan inte jag bara squeeza förbi eller hon flyttar sig direkt? Det där är ett jättestort misstag, tycker jag. Att, så här, man vill inte ha en companion som är i vägen. Något annat håll. Han är väldigt en. Nej, så vänder han hitåt. Alltså, förra gången så stod han med ryggen mot. Okej. Jag försöker förstå patsen, det är det. För jag hinner inte döda den här snubben. Va? Nu är han inte alls så långt. Nej, nu hinner han gå ut här.
Men om jag syns ännu mindre om jag är prone, verkligen. Det är här borta. Var det? Där är de. Oh. Han går upp igen. De är bara fyra, va? Oh god. Det är en dude. Alla. Huka dig. Så, en borta. Där är en. Och där. Och kom och se. Ja, han hoppade. Nu kommer den här killen hitta en. Det är inget bra. Det är bruden kanske. Två. Det är en två till. Där är en. Jag vet inte vad den sista är. Det här är lite jobbigt. Han har inte gjort något ljud. Det där är en. Nu är det en till. Somewhere. Där. Så det här. På varandra. Han ser ett lik, men jag hinner döda honom. Det är sista här. Jag tror att det är en kvar bara. Ah! Dope! Så. Det är okej att du var i vägen överallt, för nu dödar du inte nu då. Hej Johan. Tjena Johan! Jag menar att droppa fyra corgis. Of course. Är det all... Fuck, there's a lot of them. I told you. Okay. Nice. Så. Borde verkligen använda flaskor och sånt mer. Oh. Hej. Alltså inte för att typ slå ihjäl folk, utan också för att locka bort folk. Hur mycket loot som helst här inne. Tätna. Det gillar vi. Okej. Okay. Här är en workbench. Jag hittat en workbench än så mycket för dig. Det är lite, lite svagt. Det är rätt svagt. Ska se, hur ligger vi till i... Du har mycket sånt. Ja, vi kan inte se det. Vi kan se det här. Måste till en workbench för att se hur mycket vi har. Ja. Det är så. Vi kan göra ett till medkit, bara för att ha. Det är två stycken mål att ta. Två. Jag vill inte göra en stun grenade. Ja just det, jag wasteade min stun grenade i och för sig. Ja, ah, vänta, vi är fullt på den där canister. Så kan vi kunna göra en stun grenade då. Att loota. Här har vi A. Ja, det var den vi läste som vi plockade och sen bara, vi måste dra härifrån, vi får inte läsa den. Jordan, Isaac got us posted up on a two week at the TV station. Scar spotted in the area. Here's something to hold you over. Leias photograph. Snowroller frågar, tjena, vad är detta? Wait, what? Boob pick. Ser ut som. Noten är. Isaac got us posted up on a 2 week at the TV station. Here's something to hold you over. Boob pick. Fast det är blod över den. Ja. Ganska lol faktiskt. Ja. Snowroller frågar vad det är för spel. The Last of Us Part 2. Och det är amazing so far. Det är det. Vi har dock blivit lite frustrerade, men det är för att jag är dålig på gaming. Vi har blivit lite hjärtekrossade, men det är hela poängen med spelet.
so far extremt underhållande. Jag vill egentligen typ inte stänga av. Men jag tror att jag vill också savor the moment lite. Dra ut på det så mycket jag kan. Var härifrån vi kom, va? Det är därför också jag gör det. Springer och letar efter allt och alla. Men nu tror jag att vi kanske kan dra härifrån. Hoppas jag. Storyn, att vi går vidare till lite nästa parti. Vi ska hitta en tv-station. Det, nu, jag. Det borde vara dags för det. Mm. Här är så här weird. What? Såklart jag går rakt in i någonting. Wow! De har sprang på! Bara här. Här, restart encounter 15 min. Ja, det checkpoint. Faller mig inte. Oh no! Over there! Ellie, get down! De har sprang, öste på mig. De har sina ben här. Ah! Oh. Ah! What? You seen anything? No. Cover this roof. I'll check over here. Okej, tre persien, va? Sure she's not on the street? Did you look? How would she get down there? I don't know. This has been called in. Red went out to Capitol Hill. We should be back with those guys any minute now. Det är bra att döda de här. Då är det cover. Hans lik. Åh, vilken opportunity. Okej, han skulle inte dö om jag... Pistoler. Zoe? Zoe? Är det det? Okay? Ja. Come on, där är en. Det. Zoe? Hey, respond. Go see what's up. I'm on. Går du? Så du tar den. Oh god. Over here! Jag försöker ställa mig upp. Jag bara hoppa ner här. Nej, det fick jag inte. Jag fick testa. Jag var någon gång. Faceplant, det är så 3 meter högt. Jag bara, det här är en cool encounter dock. Det är bara 3 pers. Det är lätt att förstå, vet, att hitta en rytm i det. Det är jobbigt, ju fler fiender desto jobbigare är det. Hey, you two. Trespassers gone. Obviously. What? You seen anything? No. Cover this roof. I'll check over. Jag tror att vi fortfarande vill döda första precis, men bara vi måste röra oss snabbare upp till nästa. How would she get down there? I don't know. It's been called in. Greg went out to Capitol. We should be back with those guys any minute now. Så fånigt, jag bara jagar i kapp så här. Okej. Okay. Nu vill vi... Jag fattar inte var de var någonstans. Yeah. Nu ser jag inte till. Zoe? Så här, nu börjar de direkt. Zoe? Oj nej, down. Vad är det här? Det var vitt under mig. Där är en, där är en. Alltså vi kan ju bara... Yo. Det här, vi kan ju bara göra så här. Nu böjer den ner nu. Casey! Oh god! Hold still! Oh no you don't! Nice. Det var det där, jag har sett det där hända. Att om någon hittar den när man är på en kamp så sliter den ut den. Det är inte om att man torskar så mycket HP på det dock. Hej. Cool encounter, jag är nöjd med hur det där gick även om jag torskar HP, för det var coolt. Det är också det viktigaste, att spelet är coolt.
Also, headshot. I huvudet. Okej, where to now? Nu, om vi hoppar ner nu och inte dör så skulle jag bli sur. Jag tror inte vi ska dit där de kommer. Eller? Där var kom vi ifrån? Det här ifrån? Ja. Det här är ju högrättsområdet. Ja. Jag ska boosta upp den. Här, ja, man dör. Åh. Så seems. Låda som inte har någonting i sig. Skruvar. Det här känns som ett ställe som skulle kunna ha en workbench. Ja, det är snart tycker jag. Nej, det var inte en work. From here on out, kill all trespassers. We'll send additional units to locate the other woman. Return to the FOB by end of day. Bring all available. FOB. Någonting base. Det känns som en militär grej typ. EOD är ju någonting man använder mycket i jobb. Så. Ah, fick massa skott och grejer. Forward operating base. Okej, okay, the base. All about the base, no trouble. Ah, om Johan är kvar, han missar ju när jag spelar Wonderwall. Den är jobbig. Ja, den Jag vill typ tillbaka, jag hoppas att det är typ legit en grej man kan välja att gå in när som helst och bara spela gitarr. Practice guitar. Ut här eller? Ja, ah, nej, jag vill inte ut. Åh, oh, tack. Tack gode gud. Jag kan inte låta klart. Jag bara gick upp och kollade om det gick att komma ut där. Ja, ah, kolla, jag hade missat en rag. Man kan komma ut här. Det var det jag såg. Jag bara gick upp och kollade om det fanns en prompt där. Fuck. Kanske vi kan ta oss ut och in. Ja, för det verkar som att, som sagt, det finns inga shiv doors. Utan det är... att man kan ta sig in på ett annat sätt. Oh god. Nej, hundarna. Okej. Okay. Så jobbig detalj med hundarna som jag har fått reda på. They can scent you. Now. Jag vill in där. Så hundar kan alltså hitta dig på din scent. Det är terrifying. Och jag gillar inte att döda djur i spel. Nu skojar jag i och för sig. Johan sitter och kollar och garvar och ha, okej. Okay. Jag brukade skjuta rådjur hela tiden i Division 2 bara för att han blev ledsen när jag gjorde det. Så här, bara för att jag inte behövde så gjorde jag det. Alltså, du ville ju inte. Det var Johan tvingade mig med sin närvaro. Ja, cardio. Captain Cardio. 50 brain, 60 brawn. Hitta en collectible i alla fall. Kan vi göra någonting här? En loot nästan. For the most Mr. Loot. Jag tänker anta att jag inte har bråttom. För att det kommer hundar. Inte ens rätt byggnad. We need to get to the street. Need to get to this. Där dörren öppnar vi inte, den halva öppen, det betyder att
nästa. De har lagt looten lite mer logiskt i det här spelet. Typ att saxen är i diskstället. I andra spelet var det bara random. Please. Hey. Jävla vilken jävla rigg. Kolla. Där är det fyra skärmar på typ. Vad är det? Vad är den? Vill du se riggen? Här. Hitåt. Damn, det är typ co-carnage. Lille fråga, är du fortfarande live i caps? Jag är fortfarande live. Caps, utropstecken, utropstecken. Ja, de har Windows hand. Weird att ha de stora, feta skärmarna högst upp. Det där är ju längre ner, det är där man gibbar. Det är där man har feta skärm. Men typ weird 16-10 skärmar där. Certificate in business information, Brian Scott. Okej, det jag önskar nu är att jag hade sex gånger sikte på min sniper är för att då kan man läsa sånt här. Alla detaljer. Är vi klara här inne? In hit och sen fick du mig gå tillbaka för jag ville se superriggen. All the loot. Jag gillar att bara, jag behöver en workbench. Man bara, i och för sig det kanske måste finnas två. Oh, nu har man fan mycket ammo på den här. Oh. Sorry lamp. I hate lamp. Jag hittar Pixar. Det var väl en lampa. Alright. Jag tror att det är här vi kan hoppa ut. Eller vi kan komma ut här. Nej, det var den här. Jag är klart här. Hon kollar ut här. Om vi hoppar ut här nu. Vågar inte. Det är det jobbet. Dörren är ju den de vill att man ska gå in i. Du ser, den är halvöppen. Men den kanske också inte tar oss vidare utan den kanske bara promptar någonting coolt. Vi ska egentligen ut här. Det är som jag... Men annars kan det vara också att om jag hoppar ut här så kanske det finns något coolt på gatan. Sen kan man gå in igen men jag vet inte om det är... Eller om... Ja, kör den här. All right, coast looks clear. Yeah. I think we're good. All right, check this out. She's one of them. Mm. Well, fuck her then. Read the letter. Station. Jordan, Isaac's got us posted up on a two-week at the TV station. Scars spotted in the area. Here's something to hold you over, Leah. TV station. You think she's still there? I gotta find out, right? So, spy all these tall buildings. That way. Well, that's where they are. Okay. Didn't see him. Let's go get Leah. Whoever Leah. Okay. Är vi nöjda där? Det här känns som en bra save game.